Jag tänkte igår besöka ett ödehus och jag tänkte precis börja filma ödehuset. Men då upptäckte jag att cirka 30 meter från där jag stod och skulle filma så stod det en gubbe med ett gevär och han var underligt klädd. Så jag valde att gå därifrån, för vad jag vet så är det inte jaktsäsong nu. Så det kan inte ha varit en vanlig jägare, utan det var en man med ett gevär. Det såg ut som en hagelbössa. Och jag tänkte inte vara kvar och filma då, tänker jag säga. För att jag vet ju inte vad det är för idiot. Det kan ju vara precis vem som helst. Och jag vet inte varför han var där. Så ja, han hade väldigt konstiga kläder. Han hade en orange byggarbetshjälm, sånt som byggarbetare har. Och så hade han en grå jacka och gråa byxor. Han såg väldigt märklig ut. Och han hade ett gevär i handen och han stod och tittade på mig. Och jag tyckte att han var... Vad är det här för idiot? Tänkte jag. Nej, då gick jag därifrån direkt. För det är något som inte stämmer. Så ja, det finns skumma typer som smyger runt i skogar av ingen anledning och ja, jag vet inte vad det var. Men ja, riktigt märklig situation. Rätt obehagligt faktiskt. Jag undrar varför. Riktigt, riktigt skumt.